Hej och välkomna till Andreas Petersson. Nu är vi i Stockholm och i denna video ska jag jämföra sunkak. Vilket har du bästa sunkakset? Stockholm eller Göteborg? Jag börjar med Stockholm. Jag är i Stockholm nu. Så jag är på en Hirschenkeller frihemsklan i Stockholm. Så jag har beställt in en öl. Och kostar den 49 kronor. Sen har jag köpt fish and chips. Så häng med. Så får vi se. Jag är van vid sunkak i Göteborg. Så ja. Se vad vi tycker om detta. Ja. Ja. Häng med bara. Så, vi måste se på vad de har att erbjuda. Jag har tagit fish and chips och det kostar 139, men de har faktiskt hamburgare. Det är väl ganska humana priser. Bra. För vad Sverige? Inflationen. Ja, schnitzel 139, men det är när man går man lite tidigare så efter klockan 18 blir det dyrare. Så går man innan 18, då kan man komma undan väldigt billigt. Nu är klockan efter 18. Så ja, men så här ser menyn ut. Mm. Så, då var första sunkaket avklarat här i Stockholm. Och jag har fått tips om något som heter Älgen. Så Älgen blir nästa sunkak jag ska till. Inte blir det inte idag. Jag tänker köra som alltid superger sig här. Då kör man en per kväll kanske. Så häng med till Älgen i nästa procedur. Så det här var ju smidigt för det var precis vid hotellet. Så ja, ha det bra. Så ses vi i nästa klipp då, kanske här på Älgen. Jag ska googla vart det ligger. Så yes. Då är det här andra sunkaket i Stockholm. Ja, ölen kostar 39 kronor. Ja, så va, ser du det? Så, ja, ganska fina priser ska det vara ett sunkak. Men, ja, prisvärt. Prisvärt. Så då har man testat Dovas. Det var lite för fint då, tyckte jag nästan, för det var sunkak. Priserna stämde jättebra, 39 kronor för öl. Kollade aldrig på matmenyn, men sen vet jag vem jag såg, Jonas Gardell. Han är här i trakterna. Nu känner man sig, ja, nu känner man att man är i Stockholm. Så ja, men mot nästa sunkak. Och det blir Älgen. Älgen ska vi testa in. Se om den, om man kan käka lite också. Så, se vad Älgen har att erbjuda. Älgen ser jag, den är
kanske jag kan. Vill du göra det då? Vi väldigt rutt. Så, nå har vi toan her på et sunnkak i Stockholm. Vi har fortfarande på älgen och ja, vad tycker du om älgen? Ja, det var väldigt mörkt, väldigt trött, så det var väldigt svårt att filma. För ja, den här kameran är ju mer för ljus då. Men i alla fall, ja, vad ska jag säga? En öl, 40 kronor. Pommugnad bia, 59 kronor. Helt okej, helt okej. Så jag ska nog testa ett till sunnkak i Stockholm. Men jag tror inte det blir ikväll. Det blir nog imorgon. För sen åker jag till Göteborg och ska testa skillnaden på sunnkak i, ja, hur vi upplever sunnkak i Göteborg. Jag har ju varit på ganska många sunnkak i Göteborg förut. Men inte så många i Stockholm. Ja, så vi får se. Får vi ta en sammanfattning i Göteborg, hur jag tycker, hur, vilka som är bäst eller ja, så sett. Så. Men nu är vi på älgen och jag ska visa lite. Ja, jag ska gå ut härifrån och sen bara visa hur det kan se ut på älgen. Då kör vi nästa sunnkak i Stockholm. Det är en Hirschkeller. Så det var samma kedja som jag var på första gången. Nu är jag på toan. Så nu ska vi ut och testa en öl här. Så häng med! Den kostar 39 kronor. Så helt okej, så har jag lite tillbruk om ni får på det. Det är ganska fina sunnkakor i Stockholm tycker jag. De handlar om Vasan. Men se, vad tycker man om Vasan? Jo, jag tror att det är då har vi gjort ännu ett sunnkak i Stockholm. Så nu har jag tror jag ska testa ett sunnkak till. Sen så åker vi till Göteborg och testar några stycken sunnkak där. Se vad vi gillar mest, eller vad jag gillar mest. Som sagt, Stockholm har sunnkak. Men de känns lite för fräscha för att vara sunnkak, tycker jag. Billig öl, billig mat ändå. Så ja, det är, men det är, ja, jag vet inte. Sunnkak, ja, vad är definitionen av sunnkak? Det vet jag inte riktigt, men det man tycker är sunkigt. Så, ja, men vi ses i nästa, på nästa sunnkak. Kanske mer en restaurang tror jag. Jag får se, det ska heta någon viking eller något. Så häng med till viking, eller röda orm kanske heter. Och på vägen till den här vikingbar så köper vi plattan i Stockholm. Här vet ni vad som händer. Vad händer på plattan? Ja, man kan ju undra det. Ser man något härligt. Det känns väl att de har ställt upp ganska mycket. Det finns max och sushi och allt möjligt gött. Lite solstolar här borta. Ja, då har man nog försökt få bort sluddret. Men ja, jag ser ingenting. Jag vet inte vad jag ska kolla efter heller, men... Den har vi T-centralen. Slussen. Stockholm City, va?
Men vi ses på Vikingbar. Så, det blir sista sunnkaket i Stockholm. Det blir den här kärnan jag har varit på. Det tredje restaurangen på ett annat ställe. Hitchen kallar det. Så jag tror det är den av de bästa kedjorna. Så häng med till sista sunnkaket innan vi drar till Göteborg. The post-American Swedes are very good at this kind of thing. So I think that you guys are wrong. Så då är vi klara med Stockholm. Så vad säger du då? Jag tror Hitchkeller, ja, nu har jag varit på tre stycken och ja, det är nog. Så de var väldigt bra. Det var sunnkak men ändå inte sunnkak. Så nästa destination, nästa stopp i videon blir Andra Lång i Göteborg, men jag vet inte vilken bar jag ska börja med. Så ses i nästa klipp i Göteborg på Andra Långgatan.